bestämma liksom hur det skulle se ut för hundarna i Thailand. Vad skulle vara liksom ditt första önskemål? Att alla hundar hade ett hem. Att alla hem hade en hund. Mitt stora intresse för att hjälpa hundar, det var i restaurangen som jag tog hand om, så fanns det en hund som vi räddade. Hon fick namnet Mamon. Mamon! Mamon! Rör inte hunden. People do wrong to dogs. I have an opinion, I will comment. Hon syster, eller hade en syster som workers när campen åt upp. Teresa som startade Dog Rescue och vi var in på den här work campen och sa det till dem. Nötte ni upp, jävlar. Jag kan inte ha en diskussion, inga problem. Jag vet var jag står och jag kommer inte att sluta. Jag kommer inte att sluta hjälpa hundarna som behöver min hjälp. Det gör jag inte.